Johan, den här matchen slutar 7-5 till Rögle. Det finns många ord som kan beskriva det. Vilket väljer du? Svängig. Det väljer jag. Otroligt svängig match. Tyvärr känns det som att vi bjuder dem på alldeles för många mål och spelar ganska dåligt försvarsspel. Så det finns lite att jobba på. Hur är det att spela en sån här match som målvakt när det hela tiden kommer attacker och sen så blir det attacker framåt därefter? Det är lite halvsvårt tycker jag. De har ändå bara 23 skott och de har många lägen som de inte riktigt får avslut till, så man blir ju varm men man får inte riktigt känna på pucken. Så det är väl en svår match skulle jag säga. Ändå, dina 8 senaste matcher har du vunnit 7 stycken. Vad säger du själv om formen? Formen känns bra. Får väl tacka Lundskog och offensiva spelarna för vinsten idag. Vi höll inte riktigt tätt bak, men det var nog en rolig match för dem som satt och kollade på läktaren i alla fall. Precis, hockeylördag, seger sista året. Hur var matchen ändå? Prestationen var inte det bästa, men resultatet är bra ändå. Så det tar vi med oss. Trevlig lördag. Tack.